Vi fortsätter vår undersökning av Sätrabrunn och denna gång så undersöker vi en byggnad som heter Riksrådet. Här sägs en kvinna i röd klänning vandra runt och titta ut genom ett av fönstren. Vem är denna kvinna? Varför står hon och tittar ut genom ett av fönstren? Väntar hon på någon? Byggnaden ska även ha brunnit ner i början av 1900-talet, men kort därefter byggts upp igen. Varför brann byggnaden ner? Vi kommer under vår undersökning av byggnaden även få problem med uttömda batterier. Kan detta bero på paranormal aktivitet eller något annat? Riksrådet. Ja, då är jag utanför Riksrådet i Sätrabrunn. Ser du mig? Ja. Hallå, allihopa. Vi är tillbaka till Sätrabrunn. Igen. Efter nästan prick ett år, va, Joel? Ja. Så nu har vi lite fler byggnader att beta av. Vi ska börja med Riksrådet. Och sen har vi där borta har vi Linnea. Förrådet. Ja, precis, och så har vi Bergabo som ska köra. Och så kör vi en halvtimme vid ett annat hus som finns i en broschyra. Jättegammalt hus. Björnbo, precis. Och i det här huset så har det faktiskt brunn. Det här byggnaden brann upp på 1900-talet. I början, va? Ja. Eller mitten på 1900-talet brann det. Men det som ryktas här, det är faktiskt en kvinna som rör sig som sätts till genom det här fönstret här. Hon har sett flertalet gånger gå förbi där med röd klänning. Och det är enligt folk som jobbar här då klänning tillhörande 1700-talet. Ja. Så det här är alltså långt innan branden utbrast här, va? Precis. Så hon sätter henne i fönstret där. Så hon har ingenting med branden och dödsfallen att göra där. Utan det här är långt tillbaka i tiden. Så det är en jättegammal byggnad. Så jag tycker vi går in och kör igång spiritboxen. Japp. Yes. Vi ska ställa in reducerat brus och sådär. Vi kan börja gå in och vi ska bara ställa om bruset. Här är ljuset. Finns det en kvinna här inne med röd klänning? Det sägs att det vandrar en kvinna här med röd klänning. Vem är du? Kan du säga vad du heter? Jag är inne och hon har sett still. Jag har ju satt en kamera också. Yes. Kameran sitter där med er. Ta den kameran. Här var människor. Sätt dig vandra förbi fönstret i röd klänning. Stämmer det att du går runt här fortfarande? Hallå.
Vad heter du? Du som går med röd klänning här. Jag har svettat framåt, det är som vanligt. Gör det. Du har det på armen också. Vad säger du? Du har det på armen. Ja, fy. Nu är framåt. Du sa han. Yes. Jag ser bättre när jag går dit. Okej. Okay. Du sveper ju framåt istället. Vi får se om det är någon skillnad. Är det någon som har dött i branden? Det var en brand där på mitten av 1900-talet. Vi kan komma fram och tala igenom den här apparaten som håller i din hand. Hallå? Vad heter kvinnan i röd klänning? Jag kan tala igenom den här, som jag håller här i min hand. Försök att prata igenom det vita bruset. Det är tyst här. Ja, gå vidare, gå där. Hålla här nere, det måste jag göra så. Någon som det blir. Det är ingen här. Ingen som vill prata. Den här som jag håller i min hand, den är nyckeln till kommunikation mellan våra världar. Försök att prata igenom den här. Att ringa bara. Lagga. Hallå. Det är någon som ser att vi är här överhuvudtaget. Kan ni se oss? Det går vidare. Snart dags att byta batteri. Ja. Hallå. Ta oss igenom köket till en festlokal. Matsalen. Finns det någon i den här salen? Någon som äter mat här? Hallå? Någon som kan presentera sig?
Säg sitt namn. Om det är någon som sitter och äter här. Hallå. Gå fram och tala igenom det där. Är någon som festar fortfarande? Finns det någon som dog här i branden? Den här byggnaden har brunnit en gång i tiden. Är det någon som är kvar här som dog i branden? Syster Bolin här, Ida. Svart nummer av en kvinna då. Svart, jag sa det just. Försök igen. Tala här. Gå runt och känna. Kan ni se oss? Kan ni höra oss? Kan ni få några stolar att ramla ner på golvet? Jag har en del stolar att välja på här. Kan ni höra oss? Helt tyst då. Ja, nu har vi bytt batteri. Ja. Då kör du. Ställ den där. Jag går upp till bilen. Så vi får ta batteri. Ja. Om det finns någon här ska ni prata med mig under tiden. Få någon stol att ramla. Gör någonting så vi vet att du är här. Vi heter Paranova, jag heter Joel, där är Tobias. Vi har försökt kommunicera om det finns någon paranormalt här. Det är kallt ute. Lite småkallt där inne också. Ja, så låter. 150. Okej. Okay. Fräscha batterier då. Det är också dåligt. Ja, de där är fulla då. Det är någonting annat.
Du gav inte mig biltema, eller hur? Jo, det är grönt. Jo, det är grönt. Jo, det är grönt. Ett grönt, Patrik. Ett grönt? Eller? Nej, grönt. Det är nog inte biltema den. Det här är röda. Ja, men det är grönt. Det ska också... Du har ju batterierna, de håller ju på. Ser du, det låter som batterierna även är dåliga på här. Vad fan. Hallå? Du går in i salen där eller? Ja. Du hade bara mer i det här? Nej, jag har till grönt. Nu laddar det innan jag kom hit. Skumpen, du hör ju. Ja. Hallå? Finns vi kvar här? Finns någon kvar här? Vi vill bara kommunicera med er. Ingenting annat. Vi är inte här för att jävlas och vi är inte här för att störa er, utan vi vill försöka prata med er helt enkelt. Få lite information. Det finns någon historia att berätta. Har du mycket fest här inne? Har du mycket party och fest? Jag vet inte vad det hette på eran tid, om det hette fest eller om det hette... Ja, barn eller kvartal. Ja, de hade väl bjudningar. Precis. På den tiden. Ja, du har ju. Ja, tar den då. Kan inte du bli dränerad? Ja. Tack. Någonting händer ju. Jag vet inte vad det är som händer. Den här var det båda ska vara fulladdade, batterierna. Okej, kolla nu. Allt är av. Ja. Det är som det ska. All room function. Det här är reducerad brus. Ja. Vänta 3 sekunder. På, nu ska du börja låta. Sen ska jag hålla in sweep rate så här. Tills du... Jag är helt död alltså. 2 batterier är helt döda. Det är inte möjligt. Prova att sätta på vanligt då. Ja, du ser, det händer ingenting nästan. Nej. Ingenting nästan. Nej. Ingenting nästan. Nej. Det här har vi aldrig... Alltså det där, jag laddar dem med batterierna igår. Fulladdade? Ja, ja. Det här har vi aldrig varit med. Nej, det är första gången. Är det något fel här eller? Det kan inte vara trasig. Nej. Du sitter i båda två alltså. Ja. Oja. Så. Alltså, jag kan inte göra det på annat sätt. Det är helt dött. Det är inte så att någon sladd hamnar i kläm när man sätter tillbaka så att den disconnectar liksom. Nej, men det är ju skydd. De är ju skyddade. Ja. De är ju... Sådär. Ja.
Jag har två batterier helt. Alltså det ska ju inte vara någon... Det är första gången så är batterin, två batterier mer eller mindre helt slut. Ett, den där är helt slut. Om det inte får igång nu. Du har bara varit på. Ja, jag tog bara med dem. De där ska vara fulladdade. Du har inga mer i... Jo, jag har det hemma. Eller borta i... Jag har min spiritbox också nu. Ja. Vi provar den här igen för att se. För i sådana fall har båda blivit dränerade. Och de är fulladdade. Ja, det här, de ska vara på en lyste grönt igår. Ja, så klart att jag ska utesluta... Du måste ju tänka logiskt, men vad fan har vi gjort? Ingenting. Vi har precis startat. Okej, nu tog vi det som var taskigt. Liksom. Ja. Nyss, lite mer här på bordet. Så. Vad fan? Mm. Där finns det lite kräm. Vi får köra på det tills dörr. Fortune. Sweet forward. Ja. Det är jättetaskigt. Batteribehörigt. Ja, vi kör en stund till här. Hallå? Är det någon som tar batteri från oss? Vad är det som händer här inne? Har du med branden att göra? Två fulladdade batteri som dör på någon direkt i princip. Tast knappt då igen. Nej. Är det någon energi som är här? Hallå? Jag ska låta. Vi går vidare där borta. Jag har ju. Olof, är du här? Hallå Olof. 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 Kan lika bra stänga av den där igen. Köra utan. Ja, det går inte. Vi kör bil och kameran så mycket. Ja. Helvete. Ja, det var intressant. Om ni tagit energi från oss så har ni gjort det bra. Riktigt bra. Två fulladdade batterier. Finns det någon där inne som ska säga sitt namn? Ja, jag hörde. Knarrar. Hallå? Vad heter mannen på tavlan? Är någon som vet det? Finns det röda damen här inne? Stämmer att du har röd klänning?
min magesalat. Finns det någon som sitter och äter inne fortfarande? Är någon som sitter vid borden här? Kan du få någonting att ramla ner på golvet, någon stol eller någonting? Och inte blyga, kom och prata med oss. Kan någon säga sitt namn här inne? Allt prassel som du hör är antagligen våra jackor. Var det många som dog i branden här? Det faktiskt var 1944 när det brann här. Så, 1944? Ja, slutet på andra världskriget. Ja, just det. Var det kallt den dagen det brann här? Det ska tydligen ha hänt på vintern. Ni eldade väldigt mycket här inne under den vintern. Var det därför det började brinna? För att ni eldade för mycket här inne? Är det någon som kan knacka någonstans? Göra några ljud i väggarna eller någonting? Så här. Är någon som vet någonting om Ida? Är någon som kan någonting om Ida? Vem var Ida? Hallå? Systrarna Bolin då? Fick de komma hit och festa? Eller fick de bara städa här? Stämmer att en av systrarna Bolin jobbade som husmor i byggnaden rakt över där? I linneförrådet? Stämmer att ni drack mycket champagne och punch och sånt här? Ingen som sitter kvar här fortfarande då? Någon som sitter här? Hallå? Kan du säga ditt namn om du sitter här? Kan du säga något om våra namn? Är det någon som är kvar här? Som är jordbunden?
Terry Evans var här. Såg ni honom? Ingen som vill prata. Passa på nu, vält en stol eller någonting. Dra en gardin eller ta en lampa eller någonting. Kan du tända lampan om du vill? Om du klarar det. Öppna eller stäng en dörr. Jag som låter. Jag vill gå vidare till vänster. Kolla. Mm. Kan ni se oss? Är röda damen här? Det var tre toaletter. Ja. Det är så, vissa byggnader är renoverade, ja. Vissa är helt orörda. Har det brunnit här? Är det någon som är inne på toaletterna? Knacka på en toalettdörr. Kan ni se oss här inne? Hallå. Jag som låter peka. Du går tillbaka till den röda damen. Första rummet. Ja. Det var kallt det känns här. Känner du det? Känner du det här? Ja, här. Här också. Här med. Här. Det är nog för att det är kallt här inne. Men... Ja, kom här. Här är jag också, känner du. Mm. Nej, måste blåsa. Det är synd att ingen klarar av att putta ner en stol eller någonting. Det verkar inte finnas någonting här. Jag trodde det är röda damer ska vara här, men det verkar inte finnas någon energi överhuvudtaget här inne. Ingen som klarar av att välta någonting här inne. Det är lite trist. Ja. Mycket grejer. Thank you.
Varför är du så lätt? Är du så lätt? Ja, jag sa det. Du är som Anders, ja. Eller tror du? Ja. Lassa. Ganska utdragen. Jag hörde det, men jag tänkte att det var jag. Jag hade inte koll på det där, om jag ska välja. Ja, det lät. Får du slappa det sen? Jag är ju förkyld, så att ibland hör man inte sin egen. Ja, men det lät så utdraget, liksom som en riktig utandning. Röda damen, vad heter du? Min mage. Kan du få någonting att falla till marken? Någon stol eller någonting? Brukar du ha röd klänning? Gillar ni färgen röd? Var det den finaste klänningen du hade? Varför går det fortfarande kvar här? Bodde du här då? Bodde du här på 1700-talet? Var det knäppet? Lätt vård. Det som hade knäppljud. Ja. Första gången då vi varit här. Precis, som vi hörde. Vart här ett tag och inte hört någonting. Nej. Kan ni knäppa till igen? Kan ni knacka eller göra någonting? Något annat ljud? Kan du öppna en dörr? Brukar du stå och titta ut genom fönster här? Vad är det för någonting du tittar på? Står du och väntar på dem? Jobbade du här inne? Eller dog du på den här platsen? Jag som låter, jag som andas ut. Det är kallt. Får gärna prata. Även fast inte vi hörs, får gärna prata. Om vi går härifrån så kan vi väl få någon stol att ramla ner på marken. Vad heter kvinnan med röda klänningen?
Smäll till någonting här inne så vi hör att det låter. Om den röda, eller om kvinnan med röda klänningen är kvar här, gör ett kraftigt ljud här inne så vi hör dig. Jag ska knacka i bordet. Knacka någonstans, som mig. Då går vi härifrån nu. Du har chansen ändå att kunna prata och kommunicera med oss. Berätta vad du vill för någonting. Varför står du och tittar ut genom fönstret? Du kan prata även fast inte vi är här. Det finns en kamera i det här rummet som är där nere i hörnet. Så det är bara att prata på. Kom till fönstret och titta ut när vi går nu då. Det går nu så kan ni titta på oss i fönstret här. Hej då. Vi hörs sen. Det var en bra kedja här. Vi fick tyvärr ingen kommunikation med kvinnan i den röda klänningen eller vem hon var. Varför hon stod och tittade ut genom fönstret kan vi bara spekulera om. Kanske väntade hon på någon som hon älskade men som aldrig kom. Angående branden så var det enligt historien danskar i exil som av misstag lyckats starta denna på grund av att de inte var vana vid att hantera svenska kakelugnar. Rösterna vi fick då? Ja, återigen så är det fler energier som verkar kommunicera med oss. När vi får problem med batteriet i vår spiritbox så hör man tydligt en man som ropar hallå till oss i bakgrunden. Kanske försöka få vår uppmärksamhet då vår SB11 tystnat. Vem är mannen som säger tack? Vem är mannen som säger ett utdraget nej? Vi fick tyvärr inga namn under vår undersökning så det kan vi inte svara på. Två intressanta utandningar fick vi i slutet när vi var på väg att lämna byggnaden. Är det från samma energier som kommunicerat med oss tidigare? Vem är kvinnan som säger Joel? Vem är den sjungande kvinnan? Kan det vara kvinnan i den röda klänningen? Fick vi kanske svar ändå? Kan ni se oss här inne?